Hej och välkomna till min och Lins, nej Lin är egentligen inte med här, talkshow! Nej, du är dagens gäst förstår du, så du är inte med i liksom programpunkten. Haha. Eller jo, i alla fall. Lin, hur mår du idag? Jag är bekymrad. Varför då? Det är så fult väder. Nej du, nu tycker jag att du är lite negativ här. Ser du inte hur fint det är när solen lyser? Nej! Oj, kolla mina ögon. Slätta mig. Det känns som att du flyter liksom in i mig nu. Kolla min kind. Titta, jag kan göra vågen. Ja. I alla fall. Vad ska du göra idag, Lin? Kan du sluta slicka i mitt hår? Förlåt. Kan du svara på frågan eller? Jag ska... Förlåt mig. Det var min mag som lät. Jaha. Okej. Undrar om man kan liksom... Sluta! Vadå? Säger du? Jag ska ta sparris. Mm. Hallå? Hej, jag kan vinka.